Ja, det var ju. Jag vet att det är varmt. Det går inte bra på varma dagar. Det är som att hjärnan inte riktigt funkar. Låt den äta upp honom. Fan, vi skulle anmäla till honom. Ja, men då är det bara vi borta. Ja, jag jobbar i och för sig. Då är det bara anmäla till du igen. Du med. Vad tror du att du fick då? Jag fick 7-6 här. Ska vi fara? Just det, vi kan ta en fara. Alltså det fattar inte det tar som när Karina och Katja kom in i fotgående. Från början är värsta så här nosig. Det blir ju så jävla, men det är ju söt. Ah, fint.